Nu når uttalat nationalistiska rörelser återigen politiska framgångar runt om i Europa. Framgångsmedlet är en häxbrygd av nationalism och EU-motstånd, populism och organiserad intolerans, som islamofobi och rasism. Europa står inför stora globala utmaningar. Med en ökad nationalism, hur kan vi då tackla de stora svårigheter som inte bryr sig om nationsgränser? Överlever vi ett nationalistiskt Europa? Debatten fortsätter 28 september.